kvalet. Vi såg på Abeba Regravi, hon var inte särskilt nöjd med det där silvret. Nej, har man fått smak på guld sen innan så är det svårt att glädjas riktigt ordentligt för ett silver. Hon hade nog hoppats på att kunna lägga till ett europeiskt guld till sin samling. En skadedrabbad säsong, det var hon själv också inne på, att det har inte riktigt känts som tidigare. Att kliva in till ett sånt här lopp, till ett mästerskap när man inte har haft den, då, hur mycket påverkar det? Ja, alltså det är liksom, det är ju, Aregawi är ju inget undantag. Vi behöver ju alla ha liksom riktigt bra uppladdningar för att kunna uppnå de resultaten som vi siktar på. Charlotte Fogberg har ju haft en riktigt bra uppladdning. Hon har resultaten från tävlingarna och så. Och vi har inte riktigt Aregawi. Visst, hon har inte sprungit långsamt, men hon har inte vunnit lika mycket. Och samtidigt så är hon van vid att vinna, och det självförtroende har säkert fått en liten törn under vägens gång. Så att... mage, stukad fot och förluster ute på de stora galerna, det gör sitt. Vi hörde Ulf Friberg också berätta att har inte så mycket koll på exakt hur uppladdningen ser ut för Abeba Regawi. Hon tränar ju hemma i Etiopien. Ser du några problem med det? Nej, det är ju självklart kanske man kan bli lite mer involverad från Friidrottsförbundets sida och ha lite mera liksom, kommunikation och så. Nu är inte jag medveten hur stor kommunikationen är fram och tillbaka, men alltså, jag själv var ju väldigt mycket på resande fot också, så det var inte så att förbundet hade någon jättekoll på mig heller, utan min skillnad kanske är att jag hade en tränare som var väldigt involverad i Friidrottsförbundet, och han hade kanske en dialog hela tiden på det sättet. Men jag reste ju också mycket, jag låg i Australien, i Sydafrika, Monaco, så att jag ser inget problem med det, men en öppen dialog är alltid viktig. Lennart, några intressanta siffror när det gäller Abeba Regawi? Ja, jag är ju alltid angelägen om att ta mellantider för att kunna analysera lopp efteråt, och sista 400 meterna i det här loppet, som ju inte gick sådär speciellt fort i början, det borde vara mycket krafter kvar alltså. De sprang Abeba Regawi den här dagen på 61 och en halv sekund. Och vad kan vi jämföra det med? Vi kan jämföra med galan i New York som också var ganska långsam i början. Då hade de 57 och en halv sekund på sista varvet. Och det är det som har försvunnit. De här sjukdomsproblemen och skadan under sommaren, det har alltså plockat bort den där överväxeln som hon hade fram till dess. Fram till New York då hon utmanades av en ung etiopiska och tvingades ner under 58 sekunder på sista varvet för att vinna. Här gjorde hon sitt eget lopp, men hon orkade inte mer än till 61 och en halv, och då räcker det inte till mot en löpare av Hassans kaliber. Tack för de siffrorna, Lennart, men Sverige har fått sin första medalj i det här mästerskapet. Strax mer härifrån Zürich, full fokus på Michel Tornéus bland annat.